Välkommen till Mediaverkstan, som är en daglig verksamhet inom Norrköpings kommun. Mediaverkstan gör tidskriften Mediamagasinet och hemsidan mediaverkstan.se. Vi gör reportage, intervjuer och fotograferar. Som deltagare på Mediaverkstan bestämmer du själv vad du vill berätta och skriva om. Ja, mina huvudarbetsuppgifter är ju att jag har en mathörna en gång per nummer alltså. Och lagar mat och sen så skriver jag någon artikel om det. Och sen kan det väl hända att jag gör lite reportage på olika ställen vad jag känner att jag vill ha med i tidningen och det. Arbetet kommer igång när du har skrivit ner vad du vill veta mer om. Det är roligt. Varje dag så, ja, nästan varje dag så skrattar vi. Du förbereder din artikel eller intervju genom att leta fakta, exempelvis på internet eller i böcker. Det finns personal som ger dig det stöd som just du behöver. Om du ska göra en intervju så skriver du ner frågor och tar kontakt med personen du vill skriva om. Förhoppningsvis så får du komma på intervju. Efter intervju arbetar du med din text tills både du och intervjupersonen är nöjda. Mediaverkstadens fotografer hjälper till med bilder till din artikel. Thank you.